inte har tid på det. Hej, hej! Vi står här. Hej! Vi står här nu på Sundsvall. Och vi har precis lyssnat på jävlar de kört. Men vi tycker inte det var värt att tala några 100%. Vi har träffat dem ett tag. Ja. Och hon var ju väldigt inne med det här. Jag har smärt. Det var inte värt det att komma in. Nej. Det var värt att stå här ute, ja. Men jag vet inte, jag har sån här videopass när vi står i bussen. Jag telefonade jag och det gick ganska under igen. Ja, jag kan göra det. Då så vill jag säga, nu har vi kvar. Istället 9 och 10. Då är det en förvening.